och varmt välkomna tillbaka till en ny spännande video. I den här videon så tänker jag dela med mig utav 7 saker som får vårat hem att, ja men kanske kännas eller se stökigt ut. Och det är lite saker som är omedvetet, eller det var det för oss i alla fall. Det är liksom, ja, det är saker som man kan göra någonting åt och kanske rensa ut eller hitta andra lösningar så att hemmet känns lite mer städat och i ordning. Så jag tänker att vi börjar in i köket, för vad är det första man ser när man kommer in i vårat kök? Jo, det är kylskåpet. Så det är inte kylskåpet i sig jag pratar om egentligen, utan det är om man kanske har saker på kylskåpet. Det är ju ganska vanligt att man sätter dit magneter eller sätter upp, jag vet inte, bilder eller kanske teckningar från sina barn eller vykort eller brev eller vad som helst. Man sätter saker på kylskåpet ibland. Och just nu så ska jag visa er hur det ser ut in i vårt kök på kylskåpet. Så ni vet, man kommer ju in här i köket hemma hos oss. Och det första man ser när man kommer in i vårt kök, det är kylskåpet. Och nu ser ni att vi har massa saker som sitter här på kylskåpet. Och det är någonting som jag tycker kan göra att hemmet känns lite stökigt. Fast att det inte är stökigt egentligen. Jag menar, de tar ju ingen plats när de sitter på kylskåpet. Men det får hemmet att upplevas som lite plottrigt, tycker jag. Ofta så är ju kylskåp och frys väldigt höga och väldigt stora, och det är oftast det som våra ögon dras till. Vi ser ju liksom det som tar upp störst plats inne i ett rum. Eller jag gör det i alla fall. Och om man då liksom placerar massa sådana här små saker på just kylskåpet, då kan det upplevas som lite extra stökigt, typ. Tycker jag. Så, en lösning på det. Så det bästa är ju att plocka undan det, såklart. Alltså, lägga ner i pärmar och organisera upp det på det sättet. Men ibland så vill man ha vissa saker framme. Det kanske är någon räkning till exempel som man ska komma ihåg och betala och sådär. Så då kan man kanske vilja ha det framme. Men någonting som vi gör då, och som jag tänker att ni också kan göra om ni har samma layout som vi har, det är att man sätter de här sakerna på sidan utav kylskåpet. Och så brukar vi ha det faktiskt. Jag har egentligen bara satt dit alla saker för att ni ska få se skillnaden över hur det blir. Okej, så nu har jag flyttat alla de här sakerna, magneterna och sånt där, och det tog ju liksom 3 sekunder att göra. Men vad är det första vi ser nu när vi kommer in i köket? Jag backar här och så ska jag gå in igen så får ni se skillnaden. Så vi kommer in här igen och vi ser kylskåpet där, och nu ser ni, det ser lite mer städat ut direkt, för att det är inte det första man ser på kylskåpet, utan nu sitter de lite mer diskret på sidan där, men ändå nära till hands och praktiskt om jag behöver ha någonting, om jag ändå behöver ha det framme liksom. En annan lösning på det här, om man inte har sidan tillgänglig på kylskåpet så som vi har, det kan vara att man förvarar alla de här dokumenten och så inne i ett skåp, på insidan av skåpet. Och vi har faktiskt ett dokument inne i ett skåp. Jag ska visa hur det ser ut. Så i det här skåpet har vi massa kattmat, och vi har också Rands schema på hans medicin. Här är han för övrigt. Hej, hej Randis! Hur mår du idag? Ja, så här på sidan här så har vi ett litet schema på när han ska få sin medicinering, som sagt. Så då kryssar vi bara för här att han har fått och så att han inte får dubbla. Och det jag menar är alltså att du kan sätta upp saker här som du behöver komma åt eller komma ihåg, men att det ändå inte syns. Så det är väldigt, väldigt smidigt, tycker jag. Okej, så en annan sak som kan få vårat hem att upplevas som stökigt, fast att det kanske egentligen inte är så stökigt, men vi känner att det är någonting som inte står rätt till. Men vad är det för någonting? Vi kan liksom inte sätta fingret på det. Så, detta någonting. Det kan vara att man har för mycket saker framme på köksbänken. Framförallt köksapparater tänker jag på. Okej, så här ser våran köksbänk ut nu. Ni ser, vi har liksom en maskin här, och så har det inte alltid varit, kan jag säga. Vi hade kanske 5 maskiner här förut. Vi hade en mikro nere i hörnet där, vi hade en mixer, vi hade kaffebryggaren, vi hade brödrosten framme, och det var liksom för mycket. Och när vi hade så många saker framme på köksbänken så känns det ett, stökigt, för att det är så mycket grejer framme liksom. Och 2, man får mindre arbetsyta inne i köket. Och det gör också kanske att man blir lite oinspirerad till att faktiskt laga mat. För att
man har så lite plats helt enkelt när man har fullt med massa saker framöver hela tiden på köksbänkarna. Så det vi gjorde, det var först och främst att vi rensade ut köksmaskiner. Vi hade 3 mixar tror jag. Det räcker med 1, eller hur? Så där rensade vi ut. Och jag tänker också att man kan försöka tänka lite så här logiskt. Alltså, hur ofta använder du riskokaren till exempel? Använder du den en gång i månaden? Ja, men då kanske du inte behöver ha den ens. Då kan du kanske rensa ut den. För att det går att koka ris i kastrullen på spisen den gången du lagar ris till exempel. Vi lagar ju ris flera gånger i veckan, så jag kommer inte göra mig av med riskokaren. Men ni fattar exemplet. Vi rensade ut någon sån här... Jag kommer inte ihåg vad det var, men typ vakuumgrej. Man lagar mat i typ vakuumpåsar, ni vet. Den hade vi haft i kanske, ja jag vet inte, så länge jag har varit ihop med Magnus i 6 år i alla fall. Och vi har aldrig använt den, så den rensade vi ut. Men lite så, se över liksom era köksmaskiner och ställ undan det som ni inte använder varje vecka. Alltså till exempel, vi använder våran brödrost varje vecka, men vi ställer ändå undan den när vi inte använder den. Så vi har våran brödrost här. Här står den, nära till hands. Bara plocka upp här och rosta mackor om man vill. Sen förstår jag ju också att alla kanske inte har förvaring eller plats till alla köksmaskiner som man har. Men då är vi också lite där att kanske se över vad du har och tänk igenom liksom och bli mer medveten om vad du använder och vad du faktiskt behöver. För ibland så tror jag att vi har lite för mycket saker. Vi har lite för många köksmaskiner kanske som vi inte nödvändigtvis behöver ha. Okej, vi tar och går vidare in till vardagsrummet faktiskt. För där har jag ett och annat vi ska prata om. Hejsan Mårtus, hur mår du idag älskling? Hejsan! Okej, in till vardagsrummet. Okej, så sak nummer 3 som kan få vårat hem att omedvetet kännas lite stökigt och som vi kanske borde se över hemma. Det är någonting som jag tror kan kännas lite otippat, men det har med möbler att göra. Egentligen att man har kanske för mycket möbler som hindrar flödet i rummet. Och vad jag menar med flödet, det ska jag såklart förklara. Så, exempelvis. Vi var väldigt nära på att köpa en fåtölj som skulle matcha våran soffa här. Och det här var ganska länge sedan. Alltså det var typ flera år sedan när vi typ flyttade in i det här huset. Så tänkte jag, men är det inte fint att ha en fåtölj också som matchar med soffan? Men jag är väldigt, väldigt glad att vi inte köpte den fåtöljen. För att dels så är den väldigt stor. Men också så hade den hindrat flödet in i rummet. Och det jag menar med flöde, det är ju då till exempel, vi har ju en dörr här. Så man kommer ju in här, där dörren är. Eller det är ingen dörr nu då, utan det är ett valv bara. Vi har tagit bort dörren. Men ni fattar, man kommer in här. Och sen så har vi ju soffan här. Och vart hade fåtöljen stått? Jo, den hade stått här i så fall. För att det är det enda stället den kan stå på med den här layouten. Men hade vi ställt en fåtölj här som är väldigt, väldigt stor, då hade det blivit väldigt svårt, eller väldigt trångt snarare, att komma in till det här rummet som ni ser. Så det hade liksom, den här stora fåtöljen som eventuellt hade kunnat stå här, den hade hindrat flödet mellan de här 2 rummen. Och det är någonting som man kan tänka på, att när man inreder ett rum så ska det liksom, flödet i rummet ska kännas bra helt enkelt. Det ska kännas så att man kan ta sig överallt fram och tillbaka i rummet utan att flödet hindras. Och om det är som så att man kanske har stora möbler och många möbler framförallt i ett rum så att flödet hindras, då kanske är det man behöver se över och tänka lite kring hur vi ska göra så att inte flödet hindras i rummet. Vi har till exempel en liten sittpuff här och den är rund som ni ser, så att den liksom, den bjuder ändå in flödet här när man kommer här så. Och dessutom så blir det en extra sittplats helt enkelt, för det var väl det som vi ville ha när vi funderade på om vi skulle ha en extra fåtölj. Okej, någonting annat som vi kan rensa ut i våra hem och se över, det är våra fönsterbrädor. Det är väldigt vanligt tror jag att man kanske ställer upp lite för mycket pynt på fönsterbrädorna. Och en del älskar att ha mycket pynt på fönsterbrädorna och liksom känna att det känns hemtrevligt och man blir stimulerad utav det. Och det är ju jättebra, man ska göra det som gör att man trivs och älskar sitt hem. Det är ju det viktigaste. Men om ni är som jag och blir väldigt
påverkad av er miljö, alltså att ni kanske blir överstimulerade om det är för mycket saker, då skulle jag vilja tipsa om att se över era fönsterbrädor och rensa bort lite pynt som är på fönsterbrädorna, för att det gör att hemmet känns lite mer öppet och hemtrevligt, tycker jag i alla fall. Och dessutom så blir det ju så mycket lättare att städa när man kanske bara har en eller två saker i fönsterbrädan, bara lyft undan dem liksom, torka av med trasan och sen så ställer ni tillbaka dem, än att man har kanske så här 10 saker uppe på fönsterbrädan. Ja, det är inte så praktiskt när det kommer till städningen. Så här ser det till exempel ut uppe i vårat fönster här i vardagsrummet. Så vi har en liten elefant, vi har två ljusstakar och vi har en stor ljuslykta här. Och den här ska inte vara där egentligen, utan det ska vara mer så här. Ganska minimalistiskt, lätt att städa, och jag tycker att det gör att hemmet inte känns så plottrigt och stökigt som det annars kan göra när jag ställer upp lite för mycket saker, till exempel. Tips nummer 5. Någonting som man behöver se över i hemmet, det är alla sina prydnadskuddar. Och det gör lite ont i mig att behöva säga det här, för att jag älskar prydnadskuddar. Men det kan verkligen bli för mycket. Framförallt i sängen, tycker jag. Alltså, jag har sett bilder där folk liksom har så här 10 kuddar i sängen. Och man ska liksom stå där varje kväll och lägga ner alla kuddarna på golvet. Liksom slänga ner så här 10 kuddar på golvet typ. Alltså, jag förstår inte. Jag förstår liksom inte vitsen. Det känns bara opraktiskt och jag tycker att det blir mer stökigt än det blir snyggt. Men ja, vi har till exempel 2 prydnadskuddar uppe i våran soffa här och jag tycker att det räcker. 2 stycken, det livar upp hemmet liksom. Jag menar, man kan ju ha fler om man trivs med fler, men bara du fortfarande kan sätta dig i soffan eller lägga dig i sängen, då är du fine liksom. Men ibland har jag sett en del som överpyntar med liksom så här 100 kuddar typ, och det är inte snyggt. Det gör bara att det känns stökigt, tycker jag. Så det kan ni se över om ni vet med er att ni också älskar kuddar och kanske överpyntar med lite för mycket kuddar. Okej, så sak nummer 6 som vi behöver se över i våra hem och som jag har tänkt på en hel del under sommaren nu. Jo, det är att man kan ha, ni kommer inte vilja höra det här, men man kan ha för många växter i hemmet. Så under våren så började jag plantera väldigt mycket gurka, paprika, tomater och ja, massa odlingar, ni fattar. Saker som ska ut i växthuset under sommaren. Och när vi hade så mycket växter här inne, alla mina plantor liksom, så kände jag att det var någonting som gjorde att hemmet kändes stökigt, fast att jag precis hade städat liksom. Så jag gick runt här och bara, men vad är det? Varför känns det så stökigt fortfarande? Jo, det berodde på att jag hade massa växter. Och så fort jag ställde ut växterna nu under sommaren ute i växthuset, så bara blev jag såhär, aha, det kan liksom kännas stökigt om man har för mycket växter. Och jag vet att en del kanske inte vill höra det, men det var så jag kände. Och det kanske är någonting som kan kännas stökigt hemma hos er också, om ni kan relatera. Jag vet inte, men det kan vara någonting att tänka på. Att man liksom inte överpyntar med växter. För än en gång, det är ju någonting som kan få vårat hem att kännas levande och inbjudande, precis som med prydnadskuddar. Men om det blir för mycket, framförallt om alla växter står på samma plats, tänker jag, då kan det kännas mer stökigt än inbjudande. Det har jag fått lära mig nu under sommaren. Jag kan visa er lite hur det ser ut här, för här har vi alldeles för många växter just nu. Vi har en växt här, en växt där och sen har vi en växt där uppe. Och till råga på allt så har vi dessutom massa kattleksaker här uppe som jag har slängt. Så det ser ju inte sådär jättefint ut, tycker jag. Eller hur? Kan inte ni också känna att det här är lite för mycket? Och då är det ändå bara 3 växter liksom i det här rummet. Så de här behöver vi ju ställa någon annanstans. De ska inte stå här egentligen, utan det var från när vi renoverade sovrummet. Så har jag ställt dem här bara temporärt. Men ja, så där, det känns, det är för mycket som händer här, tycker jag. Och så kan det vara faktiskt med växter också, fast man inte kanske tänker på det alla gånger. Okay, sist men inte minst, någonting som jag tycker att vi alla ska bli lite mer medvetna kring och kanske eventuellt rensa ut eller bara vara medveten om det. Det är det här med doftljus. Framförallt nu under hösten, för det kan vara som så att man kanske har framme väldigt många
doftljus. Och det tycker jag gör att hemmet känns stökigt. Så här ser det ut på vårat bord här inne i vardagsrummet. Nu ser ni att vi har ett doftljus framme. Och så har det inte alltid varit. Det kan vara som så att jag liksom ställer upp kanske 3 doftljus av olika höjder och slag. Och jag har landat i någonstans att jag tycker kanske att doftljus som inredning inte är det mest genomtänkta inredningen. Det känns som en utfyllnad sak liksom, som man bara ställer på bordet för att man inte vet vad man annars ska inreda med. Så har det varit för mig i alla fall. Jag kunde liksom, som sagt, ställa upp flera olika doftljus på samma bord och nu så är det slut på det. Nu så vill jag ha ett doftljus framme för att annars så tycker jag att det förlorar sin charm liksom. Jag tycker att det blir mer, det känns som att jag uppskattar doftljuset mer när det bara är en som är på platsen så att säga. Så det är någonting man kan tänka på nu under hösten kanske, att man inte inreder med för många doftljus helt enkelt. Och om du älskar doftljus och älskar att inreda med doftljus, så i alla fall kanske sprid ut dem lite mer så att du inte har dem på samma ställe i samma rum och sånt där. För att det känns som att man uppskattar dem lite mer och det blir inte lika ogenomtänkt och stökigt typ som det kan kännas annars, tycker jag. Jag hoppas att ni fattar vad jag menar. Okej, hörni, men det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillade den. Kanske fick ni lite tips, lite inspiration eller så. Bara höll ni inte med mig överhuvudtaget. Och så kan det vara. Man gillar ju olika och det är okej. Men ja, jag hoppas att ni har en fin dag, hörni. Så ses vi i nästa video. Hejdå allesammans!